is unique in Europe. Intonation and orientation become an unforgettable experience. Enjoy the highlights of the Swedish capital in a breathtaking 360-degree view. Söderö vann förra årets Eurovision Song Contest igen med sin sång Eros. Äger årets vinnare för den nyinrättade Eurovision Stockholm 10-14 maj. Efter åren 1975 och 2000 är detta tredje gången som Sverige är en stolt värd i Eurovision Song Contest. ABBA 1974, Sarah Wilson 1999 vann tävlingen och tog den till Sverige.